Bröllopet, det är en av Döderhultans allra mest berömda grupper. Men varför Döderhultan var så intresserad av att skildra just brudpar, det vet vi inte riktigt. Men det skulle kunna ha att göra med ett spratt som Döderhultan spelar på sin bror Gottfrid. Precis innan Gottfrid skulle gifta sig, då spred Döderhultan nämligen ut ett rykte om att Gottfrids fästmö var gravid. Och det här gjorde att jättemånga objudna gäster kom till bröllopet för att se om det här ryktet stämde. Och tittar man på den här skulpturen, då ser man ju faktiskt att bruden gömmer någonting under sin stora brudbukett. Kommer man till Oskarshamn på sommaren, då kan man dessutom uppleva den här gruppen i jätteformat. För vi har nämligen en stor rondellskulptur som står uppställd precis i början av stan.